Hej och hälsningar från Nya Zeeland. Jag hade varit här ungefär i 11 månader som utbyteselev och bott i Christchurch, som är alltså då den tredje största staden på Nya Zeeland. Och jag hade gått här i Christchurch Rudolph Steiner School. Jag har fått jättemånga goda vänner som jag troligen och hoppeligen kommer att ha för resten av mitt liv. Jag har upplevt saker och sett saker som jag aldrig trodde att jag skulle se. Så jag var på utbyte förra året i Washington DC i en Steiner-skola också. Och jag tyckte det var jättetrevligt att se skillnader och likheter mellan deras Steiner-skola och vår. Och det var trevligt att se att där var de alla också, liksom alla hade varit tillsammans sedan de var unga och var jättebra kompisar, men ändå var de så öppna att ta emot mig som ny i deras klass. Jag har tyckt om att vara här, för det var jättebra klassanda och ja, klassen är trevlig. En Steiner-elev är kanske ganska mångsidig. Man kan se på saker mer liksom brett. Fast någon är annorlunda så brukar man tycka att det är helt okej. De är aldrig blyga, de vågar vara sig själva. Jag tror att en Steiner-elev är öppen. Den tänker för den gör ofta. Jag är ganska kreativ. Vi är liksom bekväma med oss själva. Jag diggar det där när det är liksom lärarna är mer sådär liksom som kompisar. Vi har jättenära såna här relationer med alla lärare. När man har varit med samma människa och ganska liten klass så man blir ju jättebra vänner med de där människorna. Och sen är man säkert vänner också efter skolan när man lär sig att känna varandra.